Nästa. Differensen av två tal är 17, som vi säger att x är det ena talet igen då. Första talet. Sen y, det andra talet. Okej? Om det första talet multiplicerar med 2 och det andra med 3 så blir summan av produkterna 59. Differensen är 17 om vi multipliceras det första talet med 2 och sen det andra med 3 och summan av dem blir 59. Okej? Ja, det var den. Så om vi skulle multiplicera den här med 3, det går bra. Därför vi har redan negativ och positiv, så har vi 3x. Så vi tar med 3y är lika med 51. Då har vi 2x är där med 3y är lika med 59. Då är det här 0, så har vi 5x är lika med 110. Då är vi där med, x, nej, med 5, inte med x, med 5. Då är det x är lika med 2. Och sen 21 ska det vara. 22 menade jag. Okej? 22. Det första. Så har vi 22 minus y är lika med 17 ska det vara. Okej? Så ser vi redan att 22 minus 5 är lika med 17. Så det måste vara y är. Eller vi skriver här. Det första talet måste vara 22. Och det andra talet måste vara